Love. Det är någon som börjar stanna här utanför och bara börjar spinna runt. Ja. Som... Han har en ganska nice... Ey! Nej, han hoppar in i min bil. Och nu kör han iväg med min bil. Här är han! And now I'm gonna be a race of persons. Tror du också att du har samma? Åh! Det är samma snubbe igen! Ah, fuck! Nej, jag tryckte! I jumped out the car. Oh, the fuck are we even doing? Hallå, det är jävla dig! Fucker! Don't worry, jag ska vända bara på att se vart du ploppade upp kartan. Jag tycker att jag kör över dig dock. You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up. Hur sjutton tappar man trunken på bilen? It's coming at you. Men... Ja, jo, men jag hittar inte... Jag kan inte... Jag hittar... Oh! Oh! Så det är så man gjorde! Kolla tillbaka nu dock. Skillnaden från förut. Han har nästan igen mig. Kör det. Det ser väldigt nice ut där bak nu alltså. Och jag ser att det står San Andreas där bak också. Hell yeah. Let's go! Men god damn it, du släppte av min dörr. Du fick mig att fastna, mannen. Oh wow. Men... God damn it, kan man inte ha dem öppna när man kör ordentligt? Ja, ah, jag har ingen motorhuv.
Hej! Det var inte långt. Let's drive in front of the train! Let's go! Jag är inne. Åh nej! Fuck, fuck. Vad sjutton hände med dig? Jag måste ha att du försvann in i tåget. Jag är fortfarande kvar på det då. Nu lade jag till och med i backen. Nej, vi kör i handbromsen. Fan att jag inte kan stanna tåget. Det är det roligare i GTA Online. Eller så i Red Dead Online. You can actually take the train! Ja, jag har kört runt hela kartan med tåget. Jävligt långsamt men väldigt kul. Shit, mina avgasrör står typ 10 meter utanför där det ska vara. Oh. The fuck happened to you? Explodera och landa jävligt snabbt. Wow. Ibland händer det. Ah! Ja, men typ. Förstör bilen. Jag är ut. Oh, jag är utanför. Ja, den står vid sidan. Wow. Jajamän! Det var typ en halv miljon, men det var det värt det. Lol. Såg du chatten? Alltså det är så kul, jag tänkte bara vänta lite, blev det hoodcam helt plötsligt så... Oh. Jag har ingen dörr. I can't bring it right now, boss. Stor fel. Din bur står fortfarande rakt. Medans din bil står snett. Nej, jag tror hela bilen har fuckat så mycket. Han är rakt sned. Alltså, för ramen går ju igenom fönsterutan. Ja, man kollar rakt. Alltså, hela bilen är lutad just nu. Hela karossen har lossat. Jag måste till en workshop och fixa bilen. Ja, det är det! Ah! Det var det jag såg förut, bara, vad fan hände med avgasröret? Liksom ett av dem hänger helt i luften, det andra sitter fortfarande lite fast. Alltså det nuddar precis på utsidan. Now where the fuck is in Marge? Ja, ah, bra det var. Jag har typ bara en nära. Aaaaah, svänger vi lite heller så. Kan man komma igenom här? Ja. Hydra, det här är vad hydraulik är till för. Try to wiggle yourself through narrow spaces. Bye bye. Alltså, I'm on the clock. What you want? Some wheels? Min bil är verkligen hel just nu. Hola, hello, my friend.
Wait, headshot kills on players challenge. Kill some headshots. Ah, nu var det mycket snyggare igen. Ah! Fuck vad slirigt det blev när det var vatten där nere. Ooh, nästan! Nice! Dags att modda lite du med. Jag kan byta lagen. Jaha. För att jag körde in i den. Jag älskar att jag äntligen fick den här motorhuvan. Den är nice till muskelbilar alltså. Det är jobbigt bara att man har så lite saker. Jag vill ha bättre motorsaker. Ah! Lite tråkigt att man inte kan dra och boosta allihopa samtidigt som man bara kunde hoppa som man kunde förut. Utan man kan bara sänka. Hey! Fuck, jag fick den att resa sig! Jag fick den att resa sig och sen bara la den sig. Jag fick den att hoppa som jag ville. I drive a mini monster truck. Yeah. It's fun, but it's so easy to crash. Cock nugget. Och sen heter Cock Nugget, men det låter som Cock Nugget. Åh jävlar, det var inte alls du, jag stod vid det. So there seems to be a mother, eh? De complainar att packnugget är mobbade. Jag fick tydligen en social club invite av någon konstig jävel. Ja, fair enough. Where we can pop the trunks and just be like, oh! Ooh, jag älskar hur det låter när man försöker dra sig upp.
Wait, what? Ofta lagt på musik i bakgrunden eller va? Don't you fucking dare! I swear to God! Dude, kolla på mig! Ja, men det här är lite mer klassiskt! Det gungar lite när jag slår den, men... Jaha, det var den du sprängde. Top your trunk, god damn it! Open sesame! Jag tänkte spänga den. Jaha, det var en crew invite. So you just recorded us and put us up on YouTube. Hör mig själv bara, what the fuck? Well, fuck YouTube. I have a fire truck. Lol. I have a fire truck. I have a fire truck. Alltså nu är det i alla fall passande, now it is an actual fire truck. Otherwise it's a wood truck. Wait for me, you bastard! Here's Johnny! Nej. Are you wanted by the cops? Good. I'm just gonna destroy the car until we leave. Oh fuck, nu är jag efterlyst. Oh fuck, och så hoppar jag in och får tre stjärnor för att vara dig.
Now let's go to the police station. That's the last place they'll look. Now where is the police station? Good, because I have no idea. There we go. To the PlayStation! Oh shit, it's people there. Get ready to kill! Yeah, this doesn't look like police station. Jag hörde från att snuten. You can't tell me what to do. Am I still going the right way? Vadå? Well, jag funderar, jag måste göra en lite tråkigare sak om ett tag så. Jag måste iväg och jobba. Ja, fast det är bara en halvtimme idag. Nä. Alltså jag dricker ju inte ens öl. Så jag bara ser om... Jag brukar, när jag väl går ut så brukar det gå minst 300 och då har jag bara köpt 2 drinkar. Ja fast nu kommer, i så fall kommer jag ju dricka lite innan också, men det är mest bara för att det är... Ja nej, fira en kompis. Ja, så det är mest därför. But I have no idea, they went out drinking yesterday, so I don't know. Eh, wouldn't surprise me, but still. Hi. Hey, someone in passive, I'm gonna ride him over. Leave it to me. Nej, just det, det går inte! This isn't gay. He's inside of us. Oh. Well, I'll be darned. Helmet and hair. Oh, dude. Ja, det, jag kan tänka mig att det är runt i alla fall 30 sekunder delay liksom. För det brukar alltid vara en liten delay. Ja. Oftast. Ofta. We have arrived at our destination. Alltså, det måste ju vara något fel för att det är inte kul att bara höra mig. Annars får man ju världens mest orelaterade svar, bara what the fuck? What the fuck is he talking about?
Ja. Right one. Nej! Jag var tvungen! Ah shit, nu kom det in ryskar. Let me in! Let me in! Ah! Aj, mina öron. Nu hörde jag mig själv när jag gjorde det. Huh. Well, there has to be something. Ingen fara, bara missat hälften av allting Q som sagt, liksom. Money doesn't grow on trees. Oh, där! Well, there was the buzzer. Det kan vara så att de inte om hur... Jävligt lågt alltså. Fair enough, fair enough. Är det du som är på bussar eller? Gissa två gånger. Nej. Did you just turn me away? Oh. Det var därför den slutade bara så. Galaxer i mina braxer. Och just det. Kan man köpa superhjältekostymer? Kan man köpa en superhjältekostym i GTA? Nej, jag måste ha en. Galaxer i mina braxer. M3, frågetecken. Ja, någorlunda ja. En bögbil liksom. Ja. Well, you know what the only type of a BMW a man should ever drive is bitches, money, weed. Oops. Where? Thank him! Thank him! Let's get some heavy supplies and blow him up. Jasså, du har bytt tangentbord, din lilla fuskare. Alltså, att kunna se runt, det är det som är så gött med mus. Jag funderar faktiskt på att köpa de här små handsakerna som man kan köpa till dator. Det är med... Du får ju med de här WASD och så några knappar och så en joystick på sidan. Det hade varit väldigt gött, för bland annat kan du byta mellan tangenter och joystick. Och du kan liksom... Ja... Ha allting lätt hanterligt, precis som man har. Now where the fuck we going in? Who we killing? Oh shit.
Okay, I'll show that. I am the power! I am the voice of reason! Not. Blow him up. Blow him up. Now where is my bombs? Jag sa precis var i mina bomber, vad tror du? snyggt. Nästa är det. How can I be of service? Can't handle the heat, my friend? Okay, leave it with creepy Uncle Lester. Another bomb! Oh, okay! Jävlar i mig! Att du eller ej! Bara släpp! Samma fucking dag! Ja men den bara, släpp den bara! Wait, okej! Okay. Fum, slänger den på marken!